Du har opererat näsan två gånger plus justeringar, va? Ja. Och den har väl blivit bättre, men du är inte riktigt nöjd. Nej. Framförallt den är för bred. Den är för bred. Och för stor och bullig. Och så profilen inget bra. Just, jag tycker den känns tjock. Mm. Och sen så istället för att det blir lite högt. Ja, här, precis. Ben där. Ja. Och sen har du nästan som en liten sväng ner. Ja. Fast du vill egentligen ha lite inom. Ja, lite, precis. Och sen ser du att den är ganska tjock. Mm. Och den går ju fortfarande ja. Ända ut hit egentligen. Precis. Så en smalare näsa. Mm. Mindre näsa. Ja. Och istället för att den går lite bulligt här så tar vi den lite åt andra hållet och minskar hela näsan. Ja. Fått lite ärrbildning i den, lite tjock. Men ja, ja. Du har mycket broska som kan tas bort. Ja. Sen så har du fått kallus, alltså ben på byggning längst ja. Upp här. Och det tar jag också bort. Upp till är näsbenet lite tjockt. Mm. Det är lite oberäkneligt hur mycket man får ner den. Ja, ja. Men det går att få in. Ja, det låter bra. Det är alltid lite svårare när du är näsopererad flera gånger förut. Men det går absolut att komma längre. Så får vi in den där. Och sen så en liten konkav sväng sådär. Hela näsan lite mindre. Och så smalare också framförallt. Ja. Blir du nöjd då? Ja, då blir jag nöjd. Ja. Då gör vi det. Ja, tack.